5 fel på hinder på tiden 41:55. Nu är vi uppe på upploppet, 400 kvar. Vi tar in Maria Fondelius och Cassie, en Australian Kelpie. Ja, och här har vi faktiskt en domare som har sagt att Maria och Cassie ska stå i final. Tiden att slå är alltså fortfarande 38:71. Håller hårt i henne, en otroligt vacker running rakt in i slalom, kanske en snyggast hittills. Tyvärr har vi en femma, en fin glidegunga där. Plockar in henne fint i tunneln, upp runt för att sedan rappa henne. Och tre hinder kvar, gör ett dubbelt blindbyte upp på målrakan. Tyvärr har vi fem fel med oss och det är så det slutar på tiden 36:85. Och det är den snabbaste tiden hittills, helt otroligt vilken tid.